Okej, okay, vill ni se en trollkonst? Det här är en Lucia-dagen-trick. Vi har en 20-euro-sedel. Har ni någonsin sett en 20-euro-sedel? Ja. Det som är roligt med en 20-euro-sedel är att om vi tar och vi viker den så här. Så här. Okej. Okay. Sen viker vi den så här. Så där. Och nu om vi gör så att vi river loss en bit härifrån. Titta om det lyckas. Vi river. Säger man då att jag river. Ja. Vi river loss en bit. Jag ser. Så här. Okej. Okay. Ser ni att det loss en bit? Vad blir det för form på det här hålet nu? Om man öppnar den här sedeln, vad är det för form på det här hålet? Jag vet inte. Ni vet inte? Ja, det vet vi inte. Ni kan berätta att en trollkonstnär är alldeles så korkad att han ska riva hål i sina egna sedlar. Så det blir inget hål alls. Va? Om ni undrar vad det här är för en grej så vi kan berätta att den här lilla grejen den fanns bara i er fantasi. Va? Bravissimo! Det här var en fin konst. Är det bra, Kent? Ja, fast jag vet inte hur man gjorde!